Då hade man ju gratis sprängmedel. Potent sprängmedel i alla Under control. All under control. Many of us dream about visiting places which makes a difference. Places which makes an imprint. Wow, what a view! My name is Ulf Ström and my motto is don't be a tourist. What I'm going to show you are the hidden nooks and corners, the really interesting places to visit. From the walruses and polar bears in the Arctic to the beaches and the jungles in the tropics. Imagine that you lived 736 years ago on the island of Gotland. And this is what you would have been able to see, and which looks exactly the same today. It takes only 3.5 hours for anyone to reach the island with an ordinary ferry from the port of Nynäshamn just south of Stockholm. Your first view of the island is the port entrance, a view which gives you a flavor of all the spectacular visiting spots, which you can read about in any tourist brochure. But once you are there, you should try to also visit the countryside of Gotland. What is striking are all the medieval and well-preserved buildings spread over the island and their stories. You will, for instance, find some 100 churches, roughly one church every 5th kilometer, all built in the 11th and 12th hundreds, and each financed by a couple of neighboring farmers, which signals a tremendous wealth at the time. This also goes for the church in the village Fole on the middle of the island. If you are lucky, the church warden might be there, allowing you to enter the church tower. Wow, what a view! If he isn't, it happens that the church musician has forgotten to hide the key to the organ, which enables you to try it for yourself. This church was completed year 1280, just prior to the Gotland Civil War. Visby was at the time the focal point for all trades in Northern Europe, and thereby also the wealthiest town in this part of the world. Something which also made them somewhat greedy. The merchants in Visby built at that time a wall to prevent the farmers and tradesmen from the countryside to get access to the town and port in order to protect their business. The merchants inside the wall, they lost the war. And the wealth on the countryside continued to spire. A wealth which actually had traditions from a couple of thousand years earlier in time. Just a kilometer from the church in Fole, there is an ancient trade road passing, marked by a remarkable stone, which today is cut in two and also ringing when hit by another stone. Vi har ju den här stenen här uppe, så den ligger ju bara 1 kilometer bort. Och det jag lurar på, det är ju liksom, hur kommer det sig att den är kluven? Då får vi börja för 3500 år sedan när det är bronsålder. Ja, det var så det var. Ja, det är ju här i samband med det som den här stenen kommer in. Så går den ju ut med en forntida väg. Precis. Och då begravde man sin döde stormän och kanske kvinnor också för den delen, i rösen av sten. Man gjorde en träkonstruktion och sen staplade man sten ovanpå. Och det är ju här i samband med det som den här stenen kommer in. Man har ju ihop med de här röserna så har man ju en sydsten. Okay. Och vid den här sydstenen, den används då till att ge offergåvor.
Ja. Man vill ju ha lycka i strid och man vill ju ha en god skörd och man vill ju ha fruktsamhet och så här. Så då, så då har man den här sydstenen bredvid röset. Då. Själva stenen är ju en sten som har en viss klang. Ja. När man slår med en gråsten på den så får man fram en speciell klang på den här stenen. Ja. Längre tillbaka i historien så kallas den ju för den gyllene stenen också. Och sen har den ju fått parallellt med det namnet klangstenen. Om vi då säger att vi flyttar oss framåt i tiden här till slutet av 40-talet eller möjligtvis början av 50 någonting. 1940-50 någonting sånt där. Då var det ju två äldre egentligen som satt och funderade på det här då och livets... De stora frågorna. De stora frågorna i livet. Och gärna som du och jag lite kombinerat med kortare skolutbildning och rostryckars inverkan. En glad kväll. Man fattade beslutet att vi spränger den här stenen för förmodligen så finns det ju guld i den. Ja. Den heter ju den gyllene stenen. Och vad gör man då? Om man har kontakt med någon fiskare typ som kan hinta om att det har flyttit i land en landmine. För det är ju strax efter krigen det här. Precis. Och det finns ju gott om sån... När det var hornminer det var frågan om så kunde man ju skruva loss det här hornet där tändsatsen fanns. Precis, ja just det. Och sen var det ju fritt fram och så stoppa in handen och gröp ur. Tände liksom, i den öppningen som blev. Ja, precis. Trotylen eller vad det nu kan tänka så vart för någonting. Ja, just det. Så då hade man ju gratis sprängmedel. Potent sprängmedel i alla också. Sen var det ju ett idoga arbete och så borre i den här stenen. Givetvis. Ja. Nej, så det gjorde ju de här två herrarna och sen det enda resultatet av det blev ju att det var en historia som har levt vidare. Men eftersom att det här faktiskt har skett. Ja, nej, men alltså många måste ju ha undrat över varför den helt plötsligt var kluven. Jo. Precis som jag. Och stenen finns ju fortfarande kvar. Men ändå med den här historien och den är ju speciell. Alltså alla som klingar på den blir ju förundrade. Så är det ändå inte många som känner till det. Upplever jag det. Utanför bygden här. Nej, men det finns ju så gott om fornminnen. Ja, jo. Så att längs med den här vägen, den här forntida vägen så har vi ju, alltså om jag kan komma på just nu i alla fall 4 bronsåldersrösen som ligger någorlunda i anslutning. Ja, för att Gotland är ju speciellt där med så mycket fornminnen och jag läste någonstans att det finns inget ställe i hela världen där man har hittat så mycket skatter som på Gotland. Nej, precis. Så tätt. Gotland is no doubt magic.